Och jag fastnade. Vilken flax jag hade att jag överlevde det. Välkommen tillbaka till lite Fortnite. Jag spelar solo. Jag har ögonen inställda på Dusty som kanske syntes. Pumphagel alltid var till en början. Jag vet faktiskt inte om det var fler som landade här eller inte, men det märker vi om ett annat. Står vi helt öppet och minar wood. Jag har faktiskt inte hört någon mer. Verkar inte vara så. Ta mig en kik i sista byggnaden, sen springer vi vidare. Graciöst. Såg en här borta. Han springer hitåt. Se om vi kan få lite high ground innan han kommer hit. Dåligt träffat av mig, men det gick ju till slut i alla fall. Sen är det en stor jäkla bas där uppe på berget. Här står jag en. Lite bättre träffat i alla fall. Ja, det är en där uppe med. Ja, jag kan se. Jag vill inte utmana han just nu, det är lite väl långt. Står där och hoppar, jag vet inte om han har sniper eller om han har något annat sket som är lättare att få ner mig med. Se om vi kan komma lite över honom. Du, han står på en hög jäkla backe nu bara. What the hell? Okej. Okay. Men tar du självmord då, fasiken? Han ville att ingen annan skulle ha killen, så att han valde att hoppa. Sad times. Där nere i byggnaden. Kan vi valla in den därifrån kanske? Nej. Det gick inte för sig. Då gör vi så istället. Lite bolt action. Absolut den. De.
fastnade. Vilken flax jag hade att jag överlevde det. Jag fattade först inte när han kom med launchpaden där. Jag fattade inte vad det var som lät. Jag bara, vad är det som låter? Det landade en kista på mig. Sen tänkte jag efter så, visst fasiken, det kommer någon. Ja, lugn, jag ska ta hand om dig med där nere. Försöka i alla fall. Så ja. Sniperhåset sitter. Kom igen, drick. Helt öppet, nu kör vi. Scaren tar vi, sen är det dags att springa. Klart han stod där nere och kampade precis utanför, eller vid ringen i princip. Det mest störande är att jag inte vet, jag har inte sett någon liksom. Lite balloon riding. Synd man inte träffar någon, tänkte jag säga. Bara titta upp då, så jag får skjuta ett skott ifrån ballongen. Clickbait. Jag kommer dö från något annat håll. Där satt du och bara avvaktade. Det får du så gärna. Vill inte ha något av det. Vilket sniperskott hon har! Jäklar! En tredje plats och jag fick åka lite på ballongen och ha det lite skoj. Tack så jättemycket för att alla kollade. Skulle det vara så att ni gillar det jag gör, så lämna gärna en like på videon och prenumerera till kanalen så får du se mer. Tack så jättemycket. Hej!